Filmen från natten mellan fredag och lördag visar hur gärningsmannen först krossar rutan till butiken med en sten för att i nästa steg osäkra handgranaten som därefter kastas in i lokalen. Tidigt på lördagsmorgonen larmas polisen till Näsbys park strax norr om Stockholm. I lokalen hittas handgranaten som av okänd anledning inte detonerat. Ett stort område spärras av och tågen på den närliggande Roslagsbanan stoppas. Nu blir det polisens uppgift att oskadliggöra granaten. Polisen ska ännu inte ha gripit någon för dådet.